Dag 576. Idag kom det mycket nyheter från söder. Som utlovat av chefen för den ukrainska underrättelsetjänsten fortsatte attackerna mot de ryska baserna på Krim. Genom att genomföra dessa operationer strävar ukrainarna efter två mål av strategisk betydelse. Undergräva försörjningen till fronten och tvinga ryssarna att flytta bort sitt luftvärn från fronten. Idag genomförde Ukraina en mycket komplicerad attack, vilken kombinerade flygdrönare, modifierade antifartygsmissiler och kryssningsmissiler. Huvudmålet för dagens attack blev högkvarteret för den ryska Svarta havsflottan. Intressant nog såg vi för två dagar sedan hur ukrainarna förstörde det sekundära högkvarteret för flottans kommando, så det framstår som att ukrainarna ville försäkra sig om att det ryska kommandot var närvarande i huvudbyggnaden under dagens attack. Attacken skedde i två etapper. Till en början lanserade ukrainarna flera grupper av drönare mot Darhankut och Sevastopol för att överbelasta luftvärnet och försökte därefter slå till mot Sevastopol med Neptunmissiler. Ryssarna inväntade och prioriterade missilerna, varför alla Neptunmissiler sköts ned, även om några drönare träffade sina mål. Men attacken var inte slutförd utan övergick sömlöst in i den andra etappen. Flygdrönarangreppen intensifierades ännu mer och ryssarna kunde därför inte längre ignorera det. Lokalinvånare rapporterade om explosioner i Feodosia, troligen nära oljedepåerna. Explosioner rapporterades också i Chornomorsk och Saki, där drönarna troligen riktades mot flygfältet. Ukrainska drönare sågs även nära Simferopol. Allt detta för att uttömma det ryska luftvärnet eftersom vissa ryska system, som det återstående S-400, har förmågan att angripa missiler på mycket långt avstånd från området där de är stationerade. Denna taktik fungerade väl, för när ukrainarna avfyrade Storm-Shadow-missilerna flög de återigen över Darhankut utan att bli nedskjutna, vilket antydde att luftvärnet var överväldigat. Som ett resultat anföll ukrainarna framgångsrikt Svarta havsflottans högkvarter. Ryska källor rapporterade att missilen träffade kabinettet för befälhavaren för Svarta havsflottan. Andra källor rapporterade att det förekom minst 6 dödsoffer. Ryska styrkorna insåg att det sannolikt skulle komma fler missiler, varför de aktiverade flyglarm och la ut en rökridå för att dölja flottan. Och ryssarna hade rätt i sitt antagande, för mycket snart lyckades lokalinvånare ta bilder på ytterligare 2 missiler. Det ryska försvarsministeriet rapporterade att Ukraina träffade marinens högkvarter och som ett resultat av detta saknas en person, vilket troligen var befälhavaren själv. Andra militäranknutna källor hävdade att det inte fanns något i byggnaden, men dussintals med ambulanser på plats indikerar någonting annat. Som svar på attacken flyttade ryssarna ut sina MLRS-system på stranden, men ingen vet riktigt varför. Ryska militäranalytiker blev upprörda över det ryska luftvärnets dåliga prestanda och uttryckte tvivel om förmågan hos det mycket berömda luftvärnssystemet S-400, eftersom de 3 återstående systemen på halvön borde ha klarat av att hantera anfallet, särskilt med tanke på deras integration med andra system på halvön. Vissa ryska analytiker har 3 dagar i rad redan hävdat att Ukraina faktiskt använder Attackams-missiler som i hemlighet skickats till Ukraina. Men de många förekommande bilderna och videos visar tydligt att ryssarna blev träffade av Storm Shadows och Scalp-missiler. Oavsett detta bekräftades det dock idag att USA kommer att skicka Attackams-missiler till Ukraina. President Biden har lovat president Zelensky att skicka ett litet antal Attackams-missiler. Däremot bör ukrainarna inte få 300-kilometers-versionen som kan utplåna stora mål utan en 140-kilometers klusterbombsvariant. Detta är extremt goda nyheter eftersom Ukraina redan har HIMARS som kan användas för att avfyra den, så inga ytterligare aktiviteter behöver genomföras såsom träning eller modifiering av flygplan, vilket ukrainarna var tvungna att genomföra när Storm Shadow och Scalp-missilerna introducerades till SU-24. Att döma av dynamiken i det ryska medieutrymmet håller ryssarna redan andan inför nästa nya våg av attacker djupt in på rysk kontrollerat område. Vi hörs i nästa rapport.